Maj månad förknippar vi med nytt liv. Alla är vi glada för att då börjar det gå verkligen mot sommaren som alla längtar efter. Det är också då vi får se de vackra vårblommorna. Alla blir glada, alla tinar upp. För oss katoliker är det en månad vi förknippar med Maria. Det har vi gjort i århundraden. Maria är den som får allting att tina upp, kan man säga. Det är hon som gläder Guds hjärta på ett speciellt sätt. Hon öppnade sig fullkomligt för Gud. Och det vi hoppas också att få göra med hennes hjälp. Att också mer helhjärtat få säga ja till Gud i livets alla omständigheter och situationer. Därför brukar det vara majandakter i våra kyrkor, särskilt Rosenkransen. Och som vi ser också på Lourdesmadonnan som jag har bakom mig här, som finns i vår lilla gård i katolska kyrkan i Jönköping. Följ med oss och följ med en stor del av kristenheten som ber just om Marias hjälp och stöd och att hon ska vara ibland oss. Vi vet, ett hem utan en mamma, det är inte så vackert, det är inte så mjukt, det är inte så varmt. Vi behöver en mor, och Maria är just den mor som vi har fått från Jesus själv när han sa korset till lärjungen han älskade, och det, han är representant för alla de som älskar Herren. Se din mor. Och hon följde med hem. Ta med Maria hem genom din rosenkransbön, genom din egen andakt, genom att se på Marias liv. Gör din egen majandakt om du inte kan följa med i kyrkan. Men låt maj bli en Marias månad. Och du ska se att ditt hjärta tinar upp.